Nej men usch! Hjälp! Nu tramsar du. Här blir det vatten. Måste bara kika ut på vattnet. Se hur mycket vatten det är. Går det? Ja. Så jag går här. Han var ju coolt ju. Kolla på. Jag vill se. Jag förstör det i filmen. En räv. Konstigt. Oj, hjälp. Det är lite någon sorts påslag. Är det här som kallas för att cirkulera när man springer med en långsam person? Verkligen. Här på vintergrejsen, men då hade man liksom ingen, då tittade man inte. Shit, det är fint. Fast det här är för lite övsträngt på. Det är som att de har lyser. De små gröna. Vilken kontrast. Men fint.